Okej, ska vi fortsätta? Vi har den här ekosystem som har ekohundar med nämnare. Vi har gjort ju lite med ekohundar med nämnare. Det viktigaste är att vi ska få bort de här nämnarna, det är den så. Och sen vi ska genom att multiplicera alla termer här med det minsta gemensamma nämnare. Just nu är det sex, alltså tre blir sex. Två kan gå till sex också, inte blir sex, kan gå till sex. Okej, då gör vi det. Så har vi 6x genom 3, subtraherar med 6y genom 2, är lika med 42. Och den här nu, om vi skulle först subtrahera med 1 där, subtrahera med 1, så har ju vi gemensamt nämnare, den här är 0 nu, så har vi gemensamt nämnare som är 12. Så har vi här då, så har vi 12 multiplicerar med 2y genom 3, addera med 12 genom 4, är lika med negativ 12 då. Därför att vi har negativ 1 där. Så, den här blir 2x subtraherat med 3y är lika med 42. Och den här blir, den här är ju 4, så har vi 8x, nej 8y, så jag ska göra om också det. Jag ska sätta in plus 8y här, så att det blir samma rad om y i variablerna. Och den här är ju 12x här. Så har jag, den här är ju 3, så plus, så är det 3x är lika med negativ 12. Så om vi skulle se till att de blir lika, så den här blir, om vi ska göra den här multiplicera med 8 och den här multiplicera med 3, därför att vi har redan minus och plus där, så blir det 16x subtraherat med 24y är lika med, vad blir det? Det är 32 plus 16, 320 plus 16, 336. Och sen vi har också 9x subtrahera med, addera med 24 i är lika med negativ 36. Så har vi 21x. Den här är 0. Nej, inte 21, 25. x och det här är 0 som sagt, är lika med 300. Genom 25, vi dividerar båda led med 25, 25, så har vi x är lika med 12. Det är 4 varje 100, så 4 gånger 3 är ju 12. Okej, det är 12. Det nästa blir, vi kan lösa det genom att, om vi skulle ta bort här nu då. Den här tar vi bort, så jag ska ta bort där också. Då har vi, jag multiplicerar den här med 3, den här med 2, så blir det negativ 6 och positiv 6. Så har vi 6x subtraherar med 9y är lika med 126. Och sen vi har negativ 6x subtraherar med 16y är lika med negativ 24, är positiv 24. Ja, då är det 0, så har vi negativ 25y är lika med 150. Ja, dividerar vi med negativ 25, negativ 25. Så har vi 6 x är i denna del. I är lika med 104 plus 2, så 6. Så har vi värde på den. X är 12, i är lika med 6. Missade här negativ där, så negativ där. Så vi har negativ 6 där. Okej. Okay.
Det var det om ekosystem, om med additionsmetoden. Om du är redo så går du till 111 till 114, 2114 till 2125. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.